Ja, vi ska alltså kika på Google Fusion Tables som ett verktyg för att visualisera geografiska data. Och här kommer vi titta på en tabell som handlar om engelsk fattigdom i England. Och det är en stor tabell, 30 000 rader, enormt mycket data och troligtvis ihopsamlat med hjälp av olika typer av tabeller. Och det är därför det heter Fusion Table, så man kan slå ihop automatiskt olika former av tabeller. Man kan visualisera i tabellform och också i form av en karta. Så här ser vi något som kanske skulle kunna liknas vid valkretsar eller liknande. Och man har då kodat i termer av färger hur pass fattigt eller välbärgat som de här olika samhällena är. Vi ser att det är ganska så snabbt systemet vad det gäller att zooma in och ut, och den renderar data väldigt snabbt. Man kan filtrera, exempelvis välja bort eller visa specifikt bara vissa av de här raderna med data. Så tar det lite tid innan det kommer fram igen. Vi får nog zooma in eller ut här för att få fram data. Här så valde vi nog bara bort ett hundratal av de här 30 000, så att jag tror att vi får vända på det här lite grann och ändra på det här filtreringsvillkoret lite grann, så ska vi se om vi kan se de minst välbärgade områdena här. Nu ser vi att vi hittar ett litet i denna regionen av landet här. En liten plutt på kartan där det då tydligen inte var speciellt välbärgat. Naturligtvis så skulle man kunna ändra på det. Vi tittar på de mest välbärgade områdena istället. Och de här olika koderna, eller förlåt, de här olika färgerna kodar då för ett värde i en av de här variablerna. Så en av de här kolumnerna i den här tabellen, så fanns då det här värdet för fattigdom, det här indexet. Och här ser vi då att runt Cambridge så finns det en hel del områden. Det är rätt så väl ställt, och ni ser att om man klickar på ett av de här områdena så får man också fram data som är sammanställt utifrån vissa av de här värdena i tabellen. Man kan sedan använda det här systemet och bygga på ett skal. Så här ser vi ett ganska tråkigt ämne, men det visar rätt så tydligt hur man kan använda det. Här har vi alltså olika filtreringsvillkor där man har gjort de här filtreringen enklare, de här olika vyerna. Man genom att klicka på knappar kan välja lite enklare då vad man vill se för någonting. Så det handlar om mord på unga människor i London som man kan filtrera, och man kan också visa till exempel var skolor finns i området här då. Så det här var ett sätt att visa hur man kan jobba kring det här med Fusion Tables, och det finns en massa andra möjligheter, och här har vi bara kunnat se en liten del av det. Tack så mycket!